Har du också tänkt på ibland när man vill köpa något, typ ett par nya hörlurar? Och så kollar man snabbt upp bästa pris och sen bara minuter senare så dyker det upp reklam för just de hörlurarna typ överallt. Och någon gång när jag har kollat flygbiljetter till London så i flera dagar efter så kommer det upp olika annonser på mina sociala medier med hotell i just London. Typ allt vi gör på internet lämnar digitala fotspår. Och det är inte så konstigt att företag utnyttjar det så att de kan skräddarsy annonser för just mig. Och då gäller det väl mest att motstå frestelsen att köpa. Men vad händer när mina fotspår även påverkar vilka nyheter och vilken information jag möts av i mina flöden? Du lämnar ju fotspår efter dig på nätet och det här kan utnyttjas av algoritmer som bland annat Google och Facebook använder för att kunna skräddarsy informationen så att en filterbubbla kan uppstå när du nås av information som du just förväntas vilja se. Okej, så beroende på vad jag likar eller vad jag söker på så kan det skapas typ en bubbla och så fylls mina flöden av saker som man tror att jag gillar. Okej, men kan jag bryta mig ur en filterbubbla? Alltså, rent praktiskt kan du ju sudda ut en del av dina fotspår som du lämnar på nätet. Du kan stänga av din sökhistorik eller ta bort cookies. Men det kanske är ännu viktigare att du liksom utmanar dig själv och läser texter med andra infallsvinklar än de du redan har. Men att du inte glömmer att vara källkritisk även när du läser de texterna. Okej. Om jag är en filterbubbla då, vilket jag antagligen är, behöver det vara en dålig grej liksom, eller kan det finnas något positivt i det? Så det kan vara både och, men det kan vara bra att få hjälp med att liksom filtrera bland all information som finns där ute. Men det finns ju såklart en risk om du skulle bli matad liksom ständigt med information som bara passar redan vad du tycker och känner om saker. Och då är det ju liksom, har du fel i en fråga idag så kan det vara jättesvårt att byta ställning om du liksom aldrig blir exponerad för motsatsen. Och tänk på att skilja mellan åsikt och fakta. Det är exempelvis mycket lättare att vara kritisk och granskande till saker som du inte håller med om, medan man lätt slarvar med källkritiken när det är något som redan passar ens uppfattningar. Ja, om det är sant. Okej, men då ska jag bara... Så vad är egentligen skillnaden mellan dig och en filterbubbla? För du är ju på något sätt ett filter eftersom att du på sätt och vis bestämmer över vilka nyheter och vilken information jag får ta del av. Jo, men så är det, absolut. Men skillnaden egentligen mellan jag som journalist och en filterbubbla är att jag inte tillhandahåller nyheter beroende på vad du gillar och vad du har för världsbild. Utan mitt jobb är ju snarare att bredda den här världsbilden och liksom ge två sidor i en fråga. Jag måste ju tala med folk som är för och emot så att du får en saklig rapportering. Och egentligen för att kunna gå ut ur den här filterbubblan som kan komma, det är att man breddar sig själv i hur man nyhetskonsumerar. Att man tar del av olika medier, man läser olika tidningar, ser olika tv-program och sånt där. För att på något sätt inte bara få en ensidig historia. Det låter ju ganska vettigt ändå att kanske inte bara låta algoritmer styra över vilken info och vilka nyheter jag tar del av. Egentligen skulle man kunna säga att det finns filter lite överallt och att det första och kanske därför det viktigaste filtret är jag själv. För om jag kan till exempel filtrera bort fejknyheter, se igenom vinklade artiklar och bryta mig ur filterbubblor genom att söka upp information utanför mina flöden, så kanske jag på köpet kan få en lite mer nyanserad bild av världen.